Det är skönt. Fått upp farten lite nu i alla fall. Yep. Han har fått upp farten lite. Fint. Ja. Det var inte jag så svårt för dig själv, Cole. Byt! Så ja. Bytte bak först. Jag kan göra de där på tävlingen, jag är tvungen då. Jag fortsätter, ja. Fortsätta bara. Ja, men det är bra att träna på det med. Börjar han bli trött?